välkommen tillbaka till kanalen. Nu står vi ju vid Flottsund strax söder om Uppsala. Och det är en väldigt fin solnedgång och bakom mig så är också väldigt vacker natur. Och på den här kanalen så finns det ju massvis med historiska filmer som handlar om makt förr och idag. Och anledningen till att vi befinner oss här, det är för att jag är på hemvägen efter att ha spelat in en del sådana filmer längre norrut. Men också för att under den här community-länken där jag gör en del omröstningar och lägger upp inlägg och så på YouTube-kanalen, så har ni också röstat om vilken film som ni vill ha allra helst härnäst. Och då var det ju en film om banksystemet. Och på vägen härifrån Uppsala här vid Flottsund så har vi bakom mig en liten ek. Men den var inte så liten och obetydande om man går tillbaka längre tillbaka under tidiga 1900-talet. Den sägs ju ha varit en kungsek med mytbildning om att Gustav Vasa bland annat skulle ha vilat sig i skuggan av den här eken. Sen är ju den förfallit och så är det någonting som mer ser ut att vara en buske idag. Men det sägs också att här stod en ek som fick stå modell för Sparbankseken. Alltså det som idag heter Swedbank, en storbank. Alltså den stora ek eller det stora träd som ni ser på deras logotyp. Så därför tänker jag att det här är en ganska bra plats att fånga upp ämnet på. Som ni känner till, för ni har ju faktiskt väldigt god koll på just den här frågan om banksystemet, så skapas nya pengar digitalt idag genom ett bokföringstrick. Det handlar ju om att människor, och det handlar ju alltså därigenom också både om privatpersoner, kommuner, stater och företag, att det går till en storbank och begär ett lån. Bokföringstricket är att den här banken har inte pengarna innan utlåningsögonblicket, utan det skapas i och med undertecknandet av en skuldhandling. Den här skuldhandlingen bokförs då som en monetär inlåning. Det här är komplicerade ord kanske. Och dessvärre är det så att banksystemet idag bygger på förtroende. Kredit som pengarna heter. Det kommer ju från latin, credo, jag tror. Så banksystemet idag är kreditbaserat. Det bygger på förtroende. Alltså förtroende. Och i och med att det bygger på förtroende så handlar det ju då om att upprätthålla en kuliss eller en fasad eller någonting som människor kan ha förtroende till. Och det gör man då genom dels terminologi, alltså genom ett språk, genom ord och dylika som är svåra att ta till sig. Så rök och speglar och sen ett avancerat språk. Och det gör ju också att många tycker att trots att detta är så pass enkelt att till och med ett litet barn kan förstå hur det går till när pengar skapas. Och trots att många människor både lever och dör för sina pengar, så upplevs det så pass komplicerat att människor inte är beredda att ta sig tiden och sätta sig in i hur pengar alltså skapas. Trots att det är mycket, mycket viktigt för också samhällets utveckling. Ett samhälle som bygger på en lös grund, där alltså fundamentet för samhället, ekonomin och pengarna, bygger bara på förtroende och egentligen matematiskt inte fungerar. Ett sådant samhälle kommer inte leva för evigt. Och det kommer också visa sig i form av att allt färre människor blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och därmed så kommer man också se ökande klyftor inom befolkningen. Där materiell rikedom ansamlas kring ett mycket litet fåtal, medan den materiella fattigdomen tillkommer allt fler invånare. Så därför är det här viktigt att tala om. Och i Sverige så eskalerar ju början av 90-talet på grund av novemberrevolutionen i Sverige 1985. Och det innebar ju då en kreditavreglering. Det är alltså kreditavreglering det handlade om. Man avreglerade alltså med Riksbanken hur alltså reglerna såg ut för storbankerna gällande uppbackning av eget kapital när det kom till utlåning. Och det som kanske är allra viktigast för er när det kommer till detta, det är ju också vad det är som händer just nu. 2008 så är det ju så att 25 banker i USA går omkull. Och det är ju vad vi minns som en väldigt stor finanskris. Men deras
samlade kapital, det ligger på 373 589 miljoner dollar. Och när vi talar om detta då så bör vi ju se till vad det handlar om för penningmängd när banker havererar idag. För att få en förståelse för storleken utav detta problem. Hittills i år så är det tre banker i USA som kollapsat. Alltså år 2023. Och deras samlade kapital är alltså 548 500 miljoner dollar. Så det här är alltså, nu jämför vi, det är 25 banker som gick omkull 2008. Det stod för ett kapital av 373 589 miljoner dollar. 373 589 miljoner dollar. Och för de tre stycken banker som går omkull i början av 2023, det står för ett kapital om 548 500 miljoner dollar. 548 500 miljoner dollar. Och det höll sig ganska lugnt under 2018. Det var väldigt stora insatser under de åren för att ge pengar till bankerna så att det skulle klara sig. Och under 2018 så var det alltså ingen bank som gick omkull. 2019 så är det fyra banker till en kostnad av 218 miljoner dollar. 2020 så är det åter fyra banker, då till en kostnad någonstans mellan 388 och 458 miljoner dollar. Men här 2020, när kostnaden för kollapsande banker börjar öka igen, så kommer det enorma mängder pengar som stimulerar bankmarknaden. Alltså det går jättestora penningbelopp in i samhällen runt om i världen för att alltså helt enkelt kreditförsörja banksystemet och samhället. Så under åren 2021 till lika 2022 så kollapsar faktiskt ingen bank. Men sen nu så sätter det igång ånyo med tre stycken bankkollapser. Och det kostar alltså 548 500 miljoner dollar. Så det som alltså händer nu 2023, det är väldigt, väldigt stort. Det rör alltså ett större penningbelopp än 2008. Och citerar man till exempel Dagens Industri så skriver det saker så som att hushållen drar i bromsen, intresset för nya lån dyker. Hushållens bokostnader närmar sig toppen och smärtgränsen för många. Och i Svenska Dagbladets näringslivssida så citeras Riksgäldens chef Carolina Ekholm säga att blir det finanskris blir det åka av. Och i ingressen så säger hon att hon tror på transparens och inte vill vara en Bagdad Bob. Riksgäldens chef Carolina Ekholm påminner om att det varnats för fastighetsbolagen i åratal. Men betonar att bankerna bör ta sitt ansvar. Men frågan är ifall någon ens vill ta det här seriöst. I och med att man fortfarande inte öppet talar om att bankerna skapar pengar på det här sättet. Och har gjort det mycket, mycket, mycket länge. Så här lät det till exempel när jag mötte dåvarande finansminister och sedan det också för detta statsminister Magdalena Andersson i Almedalen. Ja, men sen finns ju en del som är helt oförklarat och som ju kan... Det är inte oförklarat, utan om man tar, det är så ändå Mary King, för chefen för Bank of England, att systemet går i baklänges upp och ner. Mm. Alltså Riksbanken är revisionsroll. Att först skapas pengarna utav storbankerna nu. Och du kan ju inte bli av med den här skulden genom att skapa fler pengar på samma sätt skuld. Du kan ju inte bli, alltså, ta dig ifrån en insolvent situation genom att skuldsätta ytterligare. Så mycket. Masken är väldigt bra, men det här är ju ett problem som inte försvinner utan vidare. Utan det måste man ju ta hand om. Eftersom ingen tar upp den här frågan. Och jag har försökt få alla partiledare att ta upp frågan sedan väldigt många år tillbaka. Jag har faktiskt talat med samtliga partiledare om just detta. Så lär det ju bli åka av. Och det är ju väldigt tråkigt. Elstödet som är rena helikopterpengar. Det finns en film om vad helikopterpengar är för övrigt nere i beskrivningen om ni inte känner till begreppet.
Elstödet som sagt, det är ju ett supertydligt tecken på att det här inte är på väg åt rätt håll. Men ja, ni kommer såklart att få reda på mer om vad som händer ute i världen rörande banksystemet framöver. Det kommer ju också hända mycket mer. Men jättestort tack i alla fall för att ni stödjer kanalen, för att ni prenumererar, gillar, markerar, kommenterar på kanalen och delar filmerna vidare. Jättestort tack och ta mycket väl hand om er.